alltså jag borde tävla i juniorkuppen. Jag har ju vunnit massor av priser. Ja, men nu är faktiskt jag Pinocchios första skötare. Förresten, har inte du vunnit dina första priser? Ofta, jo. Nej, första priset är faktiskt blågula. Inte i Kurdistan. Alltså shit, de har helt andra regler här. Hästarna måste typa burka. Det är sant. Alltså shit, vad fin han är. Ja, lätt. Han är liksom världens finaste. Mm. Hej. När bestäms det vem som ska få rida i juniorkuppen? I eftermiddag. Ja. Borde det inte vara någon som inte har fallit av? Nettan följer ju av. Det var ju länge sedan. Alltså, Ullis, om du hjälper mig att få bort Nettan från Pinocchio, då får du typ värdekuponger för 100 kronor på min pappas hamburgarestaurang. Alltså, shit! 100? Ja, lätt! Nettan? Ja? Vill du följa med och prova mitt lättglans? Ja! Ja, kom då. Vi kan vara här borta. Här kan vi prova. Här, varsågod. Wow. Det är dyra. Ja, men nu räcker det. Så, så, så. Mm. Stopp och galopp! Har Nettan trillat av en gång för mycket? Vem kommer att få tävla i juniorkuppen? Och kommer Ullis någonsin att bli mätt? Svaren får du i nästa avsnitt av Flickorna på Klitteholm.